Han hade väl ingen antenn igår kväll, va? Jag tror inte det. Det var fruktansvärt. Han körde kanske en watt eller milliwatt. Jag vet inte vad. Ja, så är det. Jag får säga god morgon till lille Bengt och likadant till Charlie där. Bengt, du som kan allt, har du talat med Leffe? Hur är det med honom? Det har ni nu. Han har inte varit på den nu. Nej, du. Ja. Vi får hoppas att allt är bra. Du får ringa honom nu om han ska med idag i så fall. Kom. Ja, just det. Jag slår Leffe en signal där. Ja, jag ringde på mobilen också, men den har inte på.
Du kan väl slå en final till ett strax före och lyssna bakom.